Chris Lind, gitarr, är 19 år och gruppens yngste medlem. En vass kille som redan lärt sig mycket och har vuxit till en klippa i bandet. Chris spelade tidigare klubbfotboll men valde gitarren och artistlivet eftersom, säger han, det är mera brudar i den svängen. Han älskar att stå på scen och ser kanske mest av alla fram mot den väntande Englandsturnén. Alex Tyrone är 21 år och spelar bas. Gruppens store fixare anses lite reserverad, men med sina vänner igen närmast snacksalig. Kee kallar honom en frenetisk hjärntvättspratare. Älskar att festa och är ofta ute och busar med Zinny.